Hej, jag heter Johan Falk. Jag är matte- och fysiklärare på Rudbeck i Sollentuna. Jag tänkte visa ett litet skript som gör att man kan lotta bänkplacering i klassrummet. Att göra det är en bra grej för att undvika ofrivillig ensamhet bland elever, och jag använder det i början på varje vecka för att lotta nya platser så elever får sitta med någon ny i 5 dagar, så där, i en vecka, innan det är dags igen. Så, det här är precis som en del andra saker du kanske sett från mig, ett skript som använder Google Drive. Google Drive är ett sätt att ha dokument och kalkylblad och sånt online ute i molnet, som det heter så fint. Så man kan dela med andra och hej och ha. Det här är ett kalkylblad. Eller en arbetsbok med 3 stycken kalkylblad i. Jag har ett antal blad här som föreställer klassrum jag använder. Det här klassrummet heter K010 och jag har en bänkuppställning som ser ut så här. Tycker man att det här är för svårt att se, kan man faktiskt göra så här. Kanske är vettigt att minska grejer. Det här är ett kalkylblad, du kan göra precis som du vill med det. Liksom färger och form och ramar och sånt där. Så, här är en bänkuppställning. Och jag tänker att när jag lottar ut elever så vill jag göra det i en viss ordning. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Så att de hamnar närmast tavlan först och sen så längre och längre bort. Och den här sista bänkgruppen är inte så lyckad för att den är... Ja, de sitter väldigt inträngd i hörnet, så jag tänker här ska de 4 sista sitta. Så. Jag har en annan bänkuppställning här som är ett fysikklassrum för färre elever. Så där. Och igen, det är numrerat i den ordning jag vill sätta ut elever. Och sen har jag en flik som heter elever, och här har jag mina klasser då, som är påhittade just nu. Klassnamnet överst och sen eleverna i en rad under. Klassnamnet överst, eleverna i en rad under. Och du skulle kunna hitta på fler här. En tredje klass. 1, 2, 3. Och sådär. Inte svårare än så. Sen när det är dags att lotta en ny placering så går jag in på ett menyval här som heter bänklottning. Och det här är som de nya grejerna, liksom lilla skriptet finns. Bänklottning, lotta bänkplatser. Då får jag ange vilken klass det är och vilket klassrum vi använder. Och sen kör. Så säger det blablabla. Och sen så slumpas en elevordning och sätts ut här. Och sen kan jag köra här på en projektor i klassrummet, så vet eleverna var någonstans som ska sitta. Nästa gång, om jag lottar samma klass och samma klassrum, så kommer det ersättas här. Vi kan ju se matte 2B K010. Matte 2B K010. Kör. Försvinner det gamla bladet och det dyker upp ett nytt. Sådär. Men om jag tar samma klass och ett annat klassrum. Samma klass och ett annat klassrum. Det här var ju samma. Sådär. Då får jag en ny flik här istället. Så kan jag se hur eleverna satt förra gången om jag skulle vilja det. Så. Och det är det. Du kan skapa, eller där, du kan göra det här också. Om du går till... Det finns en adress som heter tinyurl.com/klassrum. Tänkte att det här är jättelätt att komma ihåg. Då kommer du till det här kalkylbladet jag har satt upp. Du får inte redigera i det, för det är mitt kalkylblad och jag har mina skript här. Däremot så kan du ta file, make a copy eller arkiv, kopiera. Så får du göra din egen bänklottning, ska jag säga. Min egen bänklottning kan du få heta. Så har du då grejer där du kan redigera, sätta upp dina klassrum och dina elevlistor och använda det här. Så funkar det. Och du kan så här, använda de här 2 klassrumsuppställningarna om du vill utgå från dem. Du kan skapa nya kalkylblad och liksom rita upp hur klassrummet ser ut. Väldigt likt som det funkar i Excel, men det här är Google Drive istället, så att det är ja, typ samma grejer. Okej, det är det. Ja, hoppas du tycker att det här är användbart. Hoppas att det kan göra dina elever lite gladare, så här, slippa den här ofrivilliga ensamheten och få folk att lära känna varandra också. Men det är inte så dumt det heller. Ja, har du frågor eller kommentarer, skriv gärna till en kommentar till videon här. Du kan mejla mig också på johan.falk@rudbeck.se. Vi ses i en annan video. Hej då!